Mina kära bröder och systrar, i hans samtal med Nikodemus gjorde Jesus referens till en händelse i Gamla testamentet. Det som hände när folket var på väg för vandring från slaveri i Egypten mot det utlovade landet. Där i öknen många gånger talade de mot Gud och mot Mose. De tappade tålamod. Många gånger syndade de mot Gud. Och därför, i texten som vi har hört idag i den första läsningen, var det så att efter de hade talat mot Mose och mot Gud, de fick straff. Giftiga ormar började bita dem, och så många som blev bitna av giftiga ormarna dog. Det var allvarligt. Så att de kom till Mose gråtande: vi har verkligen syndat hårt mot Gud och även mot dig. Be till Gud att han ska rädda oss. Och Mose bad till Gud. Och Gud sa till honom: du ska skapa orm med koppar och hänga det på korset på ett påle, så att alla som blir bitna av ormarna, om de tittar på ormen som är hängande på pålen, de ska bli räddade, de ska inte dö. Och det gjorde Mose. Och det blev för folket i den tiden en sakramental. Sakramental är någonting vi har också i vår tid. Vi har krucifix i vår kyrka, och det är sakramental. Det pekar på den som vars bild finns här. För ett sakramental är någonting, bild eller skulptur, som pekar på någon utanför sig själv. Så när vi ser krucifix, omedelbart kommer vi ihåg Jesus Kristus som dog på korset. Så som Mose hängde ormen i öknen, så ska människosonen dö på korset, säger han. Och vad vi firar idag är att kyrkan hjälper oss meditera djupt om korsets betydelse, om korsets makt, om korsets roll i vår frälsning. Och det var en man som heter Teloklan från Skottland som skrev som hans vapenspråk: in cruce salus. Det är det som sammanfattar vad jag vill säga. In cruce salus. I korset finns frälsning. In the cross there is salvation. In cruce salus. Jesus Kristus gick till korset för vår skull. Han tog vår plats. Han dog så att vi ska leva. När de torterade honom, han tänkte på oss så att vi ska inte torteras för evigt i helvetet. Han ramlade på vägen till Golgata så att vi kan stå upp. Han tog på sig många sår på kroppen, för genom hans sår ska vi bli helade. In cruce salus. I korset finns frälsning. Och helige Paulus förstår detta. Han citerade en psalm som man sjöng i den tiden i kyrkan. Och det psalmen står så här, att Jesus Kristus, som har samma väsen som Gud,
tänkte inte att behålla äran med våld, utan han tömde sig själv. I originella grekiska texten står det att Jesus gjorde någonting som heter kenosis. Kenosis betyder att tömma någonting, att tömma sig själv, att tömma sin värdighet, att tömma hans ära. Han tömde sin ära för oss. Och när han tömde sin ära, vad hände? Han blev oss lik i allting utom i synd. Han blev en människa bland människor. Han blev den äkta mannen som Pontius Pilatus själv talade om när han pekade på honom vid domen och sa ecce homo. Här är mannen. Han är den äkta mannen som har kommit för att dö för folk som är syndare, så att dessa syndare ska ha förlåtelse för deras synder. Och dessa syndare, dessa ovärdiga människor kan komma till himmelens härlighet. Och han gjorde kenosis igen. Han började servera, han tog gällstad som en slav. Det står i grekiska, han blev doulos. Doulos betyder slav. Vi ser i Johannes evangeliet kapitel 13, medan de åt den sista måltiden, Jesus tog av sin altarkläder och tog handduk om sig. Och sen hällde han vatten och började tvätta lärjungarnas fötter. Att tvätta någons fötter bland judarna i den tiden var en roll som bara en slav gjorde. Så Jesus accepterade att vara en slav bland sina egna lärjungar. Och han gjorde kenosis igen. Han accepterade att dö på korset som en kriminell. I den tiden, den romerska makten gav dem som var lagens brytare det högsta, värsta straff var att de blev korsfästa. Vi kommer ihåg att när Jesus korsfästes, det var två andra, en till höger och en till hans vänster sida. Och dessa var tjuvar, beväpnade rånare, lagens brytare, dåliga män, högsta syndare. Det värsta som man kan tänka på. Det var de som förtjänade. En av rövarna även sa det när de andra gjorde narr av Jesus. Han sa till den andra, är du inte alls rädd för Gud? Vi lider och vi förtjänar döden därför att vi har gjort fel. Men han är helt oskyldig. Guds son utan fläck, Guds son utan synd, dog bland de rövarna, de syndare. Och det gjorde han för vår frälsning, därför att det är i korset vi har frälsning, in cruce salus. Men korset leder till uppståndelsen från de döda. För om Jesus hade dött men inte uppstå, så skulle vi inte vara här. Det var uppståndelsen som hjälper oss att förstå korsets mening och korsets roll. Man kan fråga mig, allt som du säger, hur kan man fira det idag? Jesus själv instiftade den heliga eukaristin. Och i den heliga eukaristin sa han så här till lärjungarna. Han tog brödet och han läste tackbönen och han bröt brödet och han gav brödet till lärjungarna och sa, ta och ät, detta är min kropp som blir given åt er. Och han tog bägaren
efter de hade ätit. Och han läste tackbönen och gav bägaren till lärjungarna och sa, ta och drick. Detta är mitt blodskalk, det nya och eviga förbundets skalk, som blir utgjutet för er och för många för syndernas förlåtelse. Gör detta till min åminnelse. Så vad har det med korset att göra? Om Jesus talar att brödet förvandlas till hans äkta kropp och vinet förvandlas till hans äkta blod, det betyder att det har koppling med korset. Den heliga eukaristin är ett offer. Men offret är inte separat från Kristi offer på korset. Utan den heliga eukaristin och korsets offer är ett och samma offer. För vad vi gör när vi firar heliga eukaristin är någonting som pekar direkt till Jesu offer på korset. Vi kommer ihåg att när vi firar heliga mässa, prästen säger trons mysterium. Och vi svarar vad? Din död förkunnar vi, Herre, och din uppståndelse bekänner vi, till dess du återkommer i härlighet. Det finns ett annat alternativ. Man säger, när vi äter detta bröd och dricker kalken, så firar vi din död tills du återkommer. Den heliga eukaristin gör att korsets händelse, att Kristi död på korset blir ny inför våra ögon. Någonting som man säger på latin att det är representatio. Representatio, att göra det present. Representatio, att när vi firar heliga mässa, Jesu död på korset händer framför våra ögon. Hur kan det vara sant? Det är sant därför att Gud lever i eviga nuet. Alltid framför Gud, det är nu. Därför, Jesu död på korset, Jesu uppståndelse från de döda händer fortfarande som en pågående händelse inför Gud Fadern. Och därför, när vi firar heliga mässa, så kommer vi in till mysteriet där vi och Gud förvandlas. Gud och människor blir en. Och alla som är i kyrkan och deltar i heliga eukaristin och alla helgon i himmelen håller varandra i en kram. Så säger helige Johannes Chrysostom. Och vi blir bara en församling med de helgonen. Därför när vi firar heliga mässa, katolska kyrkan säger att det är en försmak av himmelen. En försmak därför att vi kommer till Jesu händelse. Vi deltar, vi står i Golgata och vi ser honom dö. Och vi kan nu äta hans kropp och dricka hans blod som flödar från honom. Det är den heliga eukaristin. Därför en fråga. Vad kan separera oss från Jesus? Vad är det som kan separera mig från Jesus Kristus? Säger Paulus i hans brev till Romarna kapitel 8. Vad är det som kan separera oss från Jesus Kristus? Är det lidande? Om man lider, vad ska han göra? Han ska ge det som en gåva till Jesus och säga, jag ger dig mitt lidande, du som först led för mig. Jag förenar mitt lidande med ditt lidande, för att mitt lidande ska hjälpa mig delta i korsets lidande och det blir till frälsning för mig. Om det är så att någon har förrått mig, vad ska jag göra?
Vi tänker på Jesus som Judas Iskariot förrådde honom. Vi ger honom våra känslor. Är det någon som är sjuk i familjen? Vi åkallar Jesus därför att det står i profeten Jesajas bok kapitel 53 att genom hans sår blir vi helade. Oavsett vad händer oss, vi kan titta på korset och vi förstår in cruce salus att Jesus Kristus kross är det som bringar frälsningen. Idag när vi firar mässan, jag vill att vi ska fokusera på mysterierna. Låt ingenting distrahera dig. Och om du inte ska komma och ta emot kommunion idag, jag vill att du ska sätta dig och fråga, vad gör jag? Vad kan separera mig från Kristi kärlek? Romarbrevet kapitel 8, vers 31. Vad är det som kan separera mig? Varför tar jag inte emot kommunion? Är det hur jag lever? Jag vill leva enligt hur världen säger istället för att komma till Jesus Kristus. Har du inte läst vad helige Paulus säger i hans brev till Filipperna kapitel 3? När han säger allting jag kan räkna som vinst, räknar jag nu som förlust. Om jag kan bara lära känna Jesus Kristus och ta del i hans lidande så att jag kan ta del i hans uppståndelse. Låt ingenting separera dig från Jesus Kristus som dog på korset. För i honom lever vi, i hans kropp, i hans kors kommer frälsningen. In cruce salus. Och de som dör med Kristus, de som följer Kristus här på jorden, är de som ska uppstå från de döda och dela med Kristus i den eviga härligheten. Och jag ber i den helige anden att dessa ord ska nå dig som lyssnar, att du ska inte låta någon vara ett hinder för dig att komma och krama Jesus och krama hans kors. Därför att frälsningen kommer från Kristus, från Kristi kors, in cruce salus.